Välkommen till min ateljé. Idag ska vi måla en bild som jag tog när jag var i Girona i norra Spanien. En väldigt tydlig bild, väldigt vacker bild på ett litet torg. Och det som är speciellt med den här bilden och det vi ska försöka göra nu är kompositionen och lite huvuddela färger och ljus och mörker i bilden. Om ni tittar på den här skissen, eller de här skisserna jag har här, så kan ni se, ni har ju originalbilden uppe till vänster, sen har jag målat två bilder där man har, eller skissat lite grann. En där man har väldigt mörkt och ljust, alltså mörk byggnad, ljus himmel, ljus mark och ljusa parasoller. Och en annan variant där jag har mörkt kring parasollerna bara. Och då kan man ju se vilken man kan ha där. Och de andra bilderna har jag ju testat lite fördela varmt och kallt på i bilden. Alltså den ena i mitten där har vi väldigt varma färger och väldigt kallt just där parasollerna är. Och den till höger om den har jag väldigt kalla färger och väldigt varmt kring parasollerna. Och sen de nedersta två har vi då fördelat det här fast jag har gjort väldigt mörka bilder. Och när jag tittar på de här så kan jag se att den här bilden blir nog bäst om jag gör. Jag tycker nog den här nere till höger är läckrast. Det är väldigt härligt ljus på den bilden. Så jag ska försöka måla den bilden och vi ska titta på kompositionen, hur vi tecknar upp motivet och sen hur vi färglägger här också. Så ja, det är bara att sätta igång. När vi ska börja med att teckna upp det här motivet så är det ju lätt att man tänker sig att man målar, man tittar ett hus och så ritar man ett hus och så ser man en byggnad där och så ritar man den och så ser man en byggnad till höger, ritar man den och så ser man några parasoller och så ritar man dit parasollerna. Och det är lite vanskligt, då hamnar sakerna gärna på fel plats. Så det man kan göra, det jag gör ofta när jag ritar en sak, då kisar jag lite med ögonen och så försöker jag se den mörka formen i bilden. Jag ser en mörk del till vänster där och sen smalnar den av lite grann och där ligger en ljus fläck, väldigt smal strimma. Och sen ser jag en mörk som delar sig och så blir det en mörk fyrkant på slutet. Och den formen försöker jag rita av. Det är ju det som är mörk och ljus i bilden. Så att jag kör här på. Jag har den här formen här. Jag gör det lite grovt här först bara så att jag kan rita dit detaljerna sen. Där går den där och här går den ungefär så. Så kommer den hit fram. Här går det lite neråt. Och här någonstans ligger den här ljusa grejen där. Så går det lite ner där. Och här borta är det någonting som sticker upp så där. Och sen går det lite upp här. Och här är det som en fyrkant så där. Och här är samma sak. Här går in en litet ljussträck så där. Och sen går det en liten slinga så. Sen går det lite upp en mörk grej där. Nu har jag fått dit ungefär kompositionen på bilden. Och nu kan jag gå hit och rita dit lite mer detaljer då. Och då får jag dem automatiskt på rätt plats här. Så jag tar den här taket här borta. Nu kan jag ju faktiskt prata om att det är olika tak och skorsten här. Det är lite små bitar som sticker upp här. De här är viktiga att få dit. Så den som binder ihop taket med himlen här borta. Så att det är viktigt att få till dem där ungefär. Så. Den här byggnaden längst bort där som ni ser den är ju väldigt liten och det är ju fotografiet. Det är ju oftast vidvinkel när man fotar och sakerna blir väldigt små långt bort. Jag tycker man kan förstora den. Gör dem lite större sådär för man upplever dem som större. Jag ska se om jag kan få den här. Det är också lite tinnar och torn där också. Där har vi ner här. Sen har vi en liten ljusbyggnad där. Men den ska räta upp den. Den är sned där. Men jag tror det är farligt att ha för mycket sneda saker. Då kan inte åskådaren få till vad det är för någonting. Så att vi gör den där ljus där. Sen har vi några balkonger. De också kommer vara svåra att se. Men får nog bara göra lite mystiskt av dem där. Här har vi den där väggen. De här parasollerna här. Gör de inte för toppiga. Då ser det inte några. Det är ju inte några tält ni har där utan det är faktiskt parasoller. Här ser jag faktiskt insidan på också så att jag får en liten till där borta. Det kanske är ännu fler också. Sen stolarna, borden är jättesvårt att få till och man ser dem väldigt från sidan så det blir väldigt mycket platta. De blir väldigt smala de här borden när man ser dem från det här hållet.
Och det är ju väldigt grötigt. Det blir väldigt lätt bara massa tjofsar här då. Det får vi faktiskt se till och man får göra lite så. Försöka göra som det ser ut på bilderna. Det man kan göra är att man placerar en stol lite utanför här. Och den som man gör lite noggrant. Ja, noggrant blir det där. Så ska man kanske få till det. Man kanske ställer en stol här också. Så att, och då hjälper det till och då tror hjärnan att allt det juxet är också stora. Det är lite tomt med folk här också så vi får ju faktiskt placera in någon person här också. Det är väldigt mörkt här bakom också så att vi får göra en person väldigt ljust här. Sitter en och fikar där. Kan det stå en person här också. Han kan väl ta upp någon beställning kanske på honom då. Så att vi får lite... Kan ha en kompis mitt emot så här också som också vi får göra så det blir lite liv i bilden. Så att vi får lite folk där så att säga. Sen har vi här, går det en liten massa cyklar och grejer. Frågan om vi ska göra så mycket av dem. De är svåra att se nästan. Det är en liten stolpe där. En lyktstolpe, den kan vi faktiskt lyfta fram lite grann. Så vi får lite, så det händer lite grann i bilden här. En liten fin fot på den också. Så. Stolparna ska man, titta, suddgummit. De ska inte vara för tjocka. Det är lite tunna sådana. Det går lite ljust in där, men det är lite parasoller i mörkret här också. De ska inte vara så tydliga, de ska inte synas. Och här har vi träd. Vi har ett litet träd här också. Och sen har vi, här uppe har vi en fönsterrad. Du kan ju inte göra alla fönster. Förenkla lite grann här. Sen får man ju se till att de här fönsterna som sitter ner, de sitter ju faktiskt rakt under det där fönstret. Så jag kan hitta dit lite linjer sådär. Och sen har vi då 3 rader med balkonger och lite valvbågar längst ner. Men allt är väldigt mörkt. Det är knappt så att man kommer att se det här. Det kommer att bli ett mörkt parti bara. Men så här lite valv sådär. Vi har en balkong här, rad där. Vi har en balkongrad där. Vi har en balkongrad där. Så vi gör väl en balkong lite tydligare här då. De här kommer vi kanske se. Och här gäller det inte att göra lika hela tiden. Om jag gör lika fönster hela vägen här, då kommer det se ut som att så här ser fönstren ut. Om jag gör lite olika på alla fönster, lite grann, så bygger hjärnan på. Den hittar detaljer på olika ställen. Vi ska se hur det kommer att funka sen när vi målar det här då. Något sån här lika. Sen viker den där ner där. Här är det väldigt tunna fönster. Och sen har vi det här trädet här. Och sen den här byggnaden. Vad har vi mer? Vi har någon pinne här också. Men pinnarna där vet jag inte. Det kommer att vara bara svårt att se vad det är. Den här stolen ser ut att luta för mycket bakåt. Så vi tar benet så där istället. Här kommer det bli en skugga från den här stolen också som kanske blir tydlig där. Vi har en liten streck från trottoaren här också. Här går det lite streck också. Och här är det egentligen bara några sådana här valvbågar bort fönster. Jag tror vi har fångat det mesta här nu. Jag ser ett litet räcke där uppe på taket också. Det kan vara kul att ha med lite detaljer här uppe. Det kan vara fint. Det är en liten högre grej där. Så. Då tror jag vi har så vi ska kunna börja måla. Om ni tittar på den här bilden så har jag skissat lite grann på hur man nu kan färglägga det hela. Först har ni ju då lite ljus och mörker. Att man kan ju faktiskt välja vilken del av bilden ska vara väldigt mörkt. Och den i mitten där uppe har jag gjort väldigt mörkt. Byggnaden väldigt mörkt. Och sen de här ljusa parasollerna, så marken ljus och himlen ljus. Och det ser ungefär som bilden det gör. Men jag kan ju också välja att jag kan göra så att jag gör byggnaden ljus också här. Och så gör jag bara ett mörkt parti just det här. Så kan jag få en annan komposition på så sätt. Så det gäller att veta vad man ska göra där. De andra bilderna, de 2 i mitten här kan man ju se hur det är valt att man kan ju dela upp bilden i varmt och kallt. Och det är tokigt om borde ha alla färger som finns överallt. Då blir det väldigt fadd och tråkig bild.
Här har vi valt att göra väldigt varma färger på byggnaden här och på marken och på himlen. Och så väldigt kallt på parasollerna och den här byggnaden här borta. Så jag får en del som är kall och en del som är varm. Jag kan också vända på det hela och göra väldigt kallt runt omkring och göra väldigt varmt här. Det är en del att göra på. Sen kan man ju se de nedersta bilden där. Då har jag ju kombinerat det med att göra väldigt mörkt också. Och jag tycker nog här att den härligaste bilden här är den längst ner till höger. Det har använt mycket kalla färger och mörkt här. Och de här parasollerna och personerna och gör dem lite varmare här och den där byggnaden också. Och sen då tycker jag att jag fångar mer känslan av den här bilden som är där. Så vi sätter igång och målar helt enkelt. Det är lite molnstrimmer där också, så jag kan ju faktiskt göra en liten, fukta lite grann här och vända min palett här så ni ser den också så här. Så kan vi göra den. Jag tar lite koboltblått här. Först tar jag och rengör min palett lite grann så jag får något sån här ren yta här. Koboltblå tror jag ska ta. Och gör inte himlen för mörk. När man tittar på den på bilden här så tycker man att den ser väldigt mörk ut. Men om man jämför med det andra så är den faktiskt väldigt ljus. Jag gör så där. Jag har ju blött här lite grann så det kommer automatiskt bli en liten ljusstrimma däremellan. Jag gör något sånt här. Här ska vi kunna ta en liten annan blå färg längre ner. Det är alltid roligt att kunna byta i farten så. Sen har vi byggnaden. Den kör vi vidare på den. Vi gör en liten blå ton på den. Där fick vi lite för abrupt det där. Här. Vi får dra en gång över det där också. Jag lägger på byggnaden. Och den har vi då, den ska vara lite mörkare här. Jag målar på här och samtidigt som jag går ner här så tar jag och gör den lite kraftigare. Så lite mer ultramarin i den. Jag kommer ner över här. Jag tar och bryter den till och med lite burnt sienna så jag får en liten mörkare ton på den och lite mer, ta bort lite blåare. Det är fortfarande väldigt kall färg jag har här. Välja där. Det där trädet kan jag faktiskt måla senare. Jag passar att måla på, det får inte torka här för då flyter det ju inte ihop. Så att jag tar en ännu kraftigare här. Jag får lite snabb får man vara här också. De där parasollerna ska vi kunna lämna. Jag kommer ändå måla över dem men det kan vara kul att de markeras lite grann där. Här får jag vara lite noggrann så inte måla över parasollen där. Jag gör likadant här borta. Jag ser jag har någon. Nu går vi ner här. Gör samma sak där. Tar och blandar lite bönsienna i det hela. Det här ska vi ha lite varmare faktiskt. Den här då kan jag ta lite. Lite gul ocker här då. Jag låter fortfarande den här parasollen. Jag låter gärna blanda dem där i varann sådär. Den här byggnaden ska vara väldigt ljus. Den låter jag vara kvar. Här har vi också, den kan vi göra lite gulockra så. Den där mörka byggnaden här borta, den ska vara väldigt mörk. Så jag tar ultramarin och burnt sienna. Och får en liten mörk färg på den. Den där vill jag ha, det vill inte göra den allt för enfärgad heller. Så jag gör den lite mörkare upp till här och tar lite till och med en lizarin i slutet här nere. Så jag får en lite varmare ner till. Här får vi väldigt kraftig färg här faktiskt. Så vi får en liten skiftning på den. Nu när vi ändå har den här färgen här så kan vi faktiskt måla på här. Det ska vara väldigt mörkt här alltså, så vi får lägga på lite mer här. Parasollen här. Jag ska göra den där lite, tror den fejdar bättre där.
ska ta ännu varmare här i bakgrunden bakom dem nu. Nu försöker vi måla runt de här personerna här. Jag ska försöka få dem där att blandas i varandra så. Så, och sen har vi då de här borden här nu. Då är de ju väldigt ljusa så att jag drar lite streck över här så vi får fram lite bordsytor så här. Här kan vi göra lite. Här kommer vi måla benen ovanpå det här sen så att det, därför vi gör den på det här sättet. Den där storsryggen ska vi kanske ha. Ja, ska vi se. Den ska nog vara lite mörk så vi kan lika gärna måla över den så. Sen har vi marken här, den hade vi bestämt att den kan ju vara lite varm här borta. Men vi kan faktiskt gå över och göra den lite kallare allt eftersom vi kommer bort åt sidan här. Ta lite skräp från min palett här bara och blanda på lite. Här hade vi lite, det är fint med lite ljus här borta också. Jag ska inte ta för, det kan gå med en liten ljusfläck här borta också så. Så. De här parasollerna kan vi faktiskt, kul att lägga på lite färg på dem också. Inte så mycket på dem. Det kan nog vara lite vita över kanten där och så lite mörkare nederkanten. Det är bra att göra det här så att det inte blir så skarp gräns mellan det där och de här personerna tänkte vi färglägga sen. Och den här lyktan ska vi ha lite ljus. Jag kan ju faktiskt blöta lite där och suga upp lite vatten. Så där. Så jag räcker som en grund för att sen fortsätta. Så nu ska det här få torka. Så, nu har bilden torkat och vi kan höra på pappret att det är torrt så att säga. Och nu gäller det att göra det här på rätt sätt här nu. Och jag tänkte faktiskt börja måla kring den här personen. Försöka färdigställa personerna där först. Och jag kan ju måla lite ansikte på den här. Har varit väldigt röd i ansiktet, den här personen. Här har också ett litet ansikte på den. Jag vill ha dem där väldigt ljusa så jag gör en ljus skjorta på honom här. Lite mer klarare blått på den. Så. Jag är inte för enfärgad den där. Jag vill mörka ner den lite i nederkanten här så att den inte blir platt. Så. Den där personen ska ju kunna ha en röd skjorta tycker jag. Den här tycker jag ska passa med lite rött på den. Här, vi tar lite mörkare röd längre ner här också. Sätter in klick där så vi får. Så. Den där personen där, han ska kunna vara lite grå kanske bara. Jag väntar med håret på dem till jag har torkat lite bättre. Nu vill jag ha väldigt mörk kring dem där. Jag ska faktiskt göra lite ännu mörkare. Jag tar till och med lite burnt sienna och neutral tint här och får en väldigt mörk färg och lägger i här runt de här nu. Lite noggrannare så. Jag lämnar lite så det ser ut som att det nog står några grejer på bordet där. Jag gör mörkt här därför att jag ska få en liten ljuseffekt på de här nu. Jag lämnar någon liten av det här ljus också. Här. Eller får det slätt och fint. Jag tar lite kallare färg när det kommer bort här. Jag kan byta lite grann och lämna lite under stolpen. Man kan ana stolpen på upp där.
eftersom vi kommer bort här så tar jag lite mer vatten i färgen så jag får lite blekare. Lite mörkare här också faktiskt. Nära bordet där. Så. Och så viktigt att man försöker färdigställa det här partiet så gott det går innan man går vidare här nu. Vi ska ta riktigt tjockt med färg, nästan direkt från tuben här och göra de här stolarna här. Jag ska göra lite ljussits på den här. Lite stora, lite varstans här. Här har vi då benen. Lite blandat. Det är mycket ben här. Här har vi lite personer som sitter här. De har ju sina ben. Men jag kan inte rita benen direkt på här. Och då kommer det se konstigt ut. Jag får bara mörklägga lite. Precis där de sitter. Lite mörkare just där. Här får vi faktiskt känsla av att det är lite bord och grejer här borta. Det kan ju stå någon sak på någon av de här borden också. Den där stolen måste jag lite tydligare. Den här stolen är ju viktigt att den blir bra. För att ta väldigt tjockt med färg när man målar när pappret är blött så. Här har vi faktiskt en stor. Vi kan till stor lite vakt där borta också. Här har vi också, den här personen har ju en stor bakom sig. Så det är en liten stor stryk som sticker upp där. Upp ben. Gör vi den här stolen också. Så. Ben är ju tunna ben. Det är inte så kraftiga saker där. En stor av den där ljusa fläcken där också. Kan vi ställa några saker på bordet här också. Undrar om inte han ska få en litet förkläde den här mannen. Så han får en liten typ av... Kan vi lämna lite där. Så där så får han en... Som att han jobbar där och serverar dem lite grann. Ja, lite för ljust kanske på den här personen också. Så, vi lämnar det där. Vi tar och gör några tunna streck i den här markisen också. För att bygga upp benen där. Och det är några tunna på den här också. Jag behöver inte göra streck runt den här nu. Det behöver man inte göra utan det räcker med det där. Jag behöver inte göra så mycket. Skuggan ska vi lämna. Det här partiet kan vi säga att vi är färdigt. Det är lite diffust här. Huvudet är lite diffust. Jag får hjälpa till lite och göra lite. Jag skulle vilja ha lite. Han är lite skugga det här ansiktet så jag mörkar ner det lite grann där. På ena sidan. Så. Nu får vi lämna dem där sådär. Den där röda linjen där är lite för kraftig. Vi tar och gör den lite diffusare där så att den varierar sig lite. Så lämnar vi dem där. Nu går vi över till... Vi är färdiga med det här partiet. Då kan vi gå vidare hit. Här har vi de här byggnaderna. Och det här är ju väldigt ljus. Då kör jag faktiskt lite dry brush på den här väggen när jag gör den. Därför att den inte ska vara... Den är ju väldigt ljus. Här ser jag lite ljusa fläckar. Kan jag ju lämna dem och fylla i dem lite. Göra en liten skugga bakom så får jag en liten... Någonting här. Det var ju balkonger här. Väldigt svagt markerar jag att det finns någonting här. Det kanske är några fönster och sånt. Inte så mycket på den. Den är ju väldigt belyst så vi lämnar den faktiskt sådär. Vi har en byggnad här borta också. Den kan vi faktiskt markera den. Och vi gör samma sak här också. Väldigt svagt markerar vi några fönster på den så att det ser ut som en byggnad. Men den får räcka så. Kanske någon liten grej här också. En liten några antenner på den. Räcka där, byggnaden där borta. Den andra byggnaden så får vi göra lite, får vi fylla i. Den är ju lite gråare. Vi tar lite mer blått i färgen där. Så här. Och den har ju redan en toning här så den ska vi faktiskt vara rädd om. Den kommer ju tränga igenom nu när vi målar så här tunt. Här kan man ju faktiskt göra det tricket att jag lämnar lite. Jag lämnar lite för så får jag fram lite fönster automatiskt där. Den där gör jag också lite mörkare när den kommer ner. Så jag får lite djupare än. Och då kan vi faktiskt vara lite försiktig när vi kommer närmare den där.
Men det ska inte vara så mycket detaljer på den här byggnaden här borta. För den är i bakgrunden och en väldigt diffus grej. Vi tar lite antenner och grejer där också. Lite mörkare ner till här. Vi tar lite varmare till det skulle kunna till och med ta så det går ihop med det här trädet vi ska göra här. Så. Då är vi färdiga med det partiet. Då är vi inne på den här byggnaden vi kommer till här. Och den hade vi ju tittat då. Det har ju väldigt varmt här. Nu ska vi faktiskt få lite kalla färger på den sidan. Vi har också ett träd som står där. Nu är det ju lätt att man tar då grönt bara och så målar man grönt där. Och det blir tokigt. Vi får inte ha för många färger i den bilden. Utan vi ska försöka hålla det lite varmt och kallt. Och inte så mycket knall. Trädet är dessutom väldigt mörkt. Jag tar en lite större pensel faktiskt för det här. Det blir lite större yta där. Den här gråa färgen vi hade på byggnaden borta kan vi faktiskt fylla i här på den här delen faktiskt. Den här blåaktiga saken längst upp där. Här får vi ta lite blåare vill jag ha längre ner där. Så den här tar vi också. Fyller i lite. Det är väldigt mörk upp till. Jag får nog ta med den lilla penseln ändå. Det var svårt det där att få till. Jag tar en lite kraftigare färg här uppe. Inte för mycket. Rätt att man tar svart bara för att man ska ha mörkt. Och det får det ju inte vara. Utan här är en blått och ultramarin och burnt sienna i färgen här då. Lite tunnare antenner också. Det här får inte göra lika heller hela tiden. Det får inte vara lika grejer på taket. Det måste varieras hela tiden. Byggnaden sticker ut där. Lämna lite ljus där. Så kommer vi ner mot det här trädet som jag har. Det är ju väldigt mörkt. Så jag tar ju väldigt mörk färg. Det tar jag fram genom att ta ultramarin och burnt sienna. Så får jag väldigt. Jag tar till och med lite alizariner i hela också. Får en liten jag gör trädet här nu. Det är väldigt viktigt att vi får det mörkt mot den här parasollen här. Och penseln här kan vi faktiskt utnyttja det här att den är lite pappret torrt där så gör vi lite drybrush där. Här är lite blött fortfarande, nu kommer jag flytta ut där, det gör ingenting. Jag tror inte vi ska göra, vi ska låta faktiskt trädet vara. Det kan ju faktiskt gå lite upp där också. Där kan vi lämna det trädet. Här är vi nu inne på, kommer vi in på partiet med byggnaden här och här ska vi faktiskt lämna. Det vi kan göra nu är att vi lägger på lite, det är ju lite, det är ett litet mörkt parti här också. Där, vi har några fönster här, där har vi en liten ljussträck. Kan vi utnyttja det och få det till ett litet fönster så också. Lägger på lite blött där, ser ni det? Och det flyter ut här. Då kommer de här fönstren inte bli så skarpa. Och det tror jag är precis vad vi vill ha. För det här är ju inte något fokus det där. Utan det här fokus ska ju ligga här borta. Så då kan vi ta den här byggnaden här. Den ska vi faktiskt mörka ner rätt så rejält nu. Den här färgen kan ju bli bra här. Och kallt ska det vara. Jag ser faktiskt fönstren igenom här. Jag kan faktiskt lämna lite på de här fönstren. De kan få lysa lite blått en del så vi sparar lite av det där som vi har där. Överdelen här ska vi göra lite mörkare. Då har vi ju diverse tinnar och ton där. Då har vi nu en iPad som jag har. Kan man faktiskt zooma in. Så när man målar det här nu så har man lite mer detaljer på sin. Ni ser att jag har inte så jätteliten pensel här. Jag har en rätt stor pensel, nummer 10 här då på Skoda Perla. Och jag har en fin spets, den rymmer mycket färg. Jag kan måla rätt länge med den här penseln. Och samtidigt som jag kan göra tunna linjer med den. Så det tycker jag är ypperligt på det sättet. Det har mycket antenner och grejer, det är fint. Tunna linjer när ni gör antenner och sånt där. Här hade vi någon lite mer byggnad så här. Här har vi det här staketet, kan vara lite svårt att få till. Jag kanske kan markera i alla fall att det är lite tunna linjer där. Så. Det där fönstret ska vi göra sen. Här går vi vidare. Mycket antenner var det här.
Nu tycker ni är svårt att göra antennerna i tunna linjer, så kan ni ta en mindre pensel just för de delarna. Kom ihåg att det ska vara, de ska snabbt synas, de där linjerna. Och vi mer, här har vi någon konstig ställning så här också. Det är lite roliga grejer på taket. Mycket små grejer och sånt. Det här gör vi färdigt innan vi går vidare. Fortsätter vi bort, här är fortfarande ett staket här borta. Markerar det på något sätt så här. Jag har en skorsten där. Och vi längst bort här, då har vi nästan som någon typ av mur blir det där. Vi låter den bara bli så där då. Det kan bli bra så där. Nu tar vi större penseln igen. Och målar på marken här. Eller målar på mera byggnaden. Innan de här ser att det har torkat på ena, då brukar det vara lite problem. Nu får ni gärna göra att det byter färg när man håller på här. Här ska det inte torka emellan här. Att man inte gör det samma färg hela tiden. Det som är viktigt är att jag gör mörkare och mörkare bara. Jag kommer ner över här. Jag sparar för någon liten fönsterruta jag lämnar här. Det här har torkat, då får jag nästan måla hela ytan ända upp. För annars får jag såna här konstiga fläckar där. Så jag har ju det här trädet här också. Det är lite tveksamt på hur vi ska göra med det. Det är ju lite ljus och där, så att jag tänkte lämna lite där och måla det efteråt. Vi får se. Nu tar jag ännu mörkare färg när jag kommer ner här. Lämna för något litet fönster där. Ta lite mer brunt ibland. Inte samma färg hela vägen. Och dessutom kraftigare. Nu ska vi så mörkt så jag tar lite till och med neutral tint i färgen när jag kommer ner här. De här bågarna ska vi måla på här efteråt. Så jag kommer ner här. Här har vi då det här cykelstället som går ner. Då kan vi köra lite dry brush på det så vi får en liten konstig grej sådär. De här markiserna nu kan vi faktiskt måla över. De kommer ju synas igenom där ändå. Jag tar lite mer. Här ska vi få trädet sen. Lyktan har vi där. Den kan vi faktiskt måla runt då. Jag lämnar lite här också. Det här kan man ju alltid måla med vitt efteråt. Det här är själva pinnen här. Men det kan vara kul att ha den målad också. Så att, eller göra den på en gång. Så nu kom den lite snett där. Är det? Ja. Det får vi rätta till. Här ska vi göra trädet sen. Eller det är lika bra att göra det på en gång. Lite grönare ska vi kunna göra. Vi tar en lite varmare färg kanske bara. Vi behöver inte ta grönt i. Vi tar lite brunt i den. Lite kallbrunt gör vi så att vi känner att det är ett träd här ändå. Så kan vi lämna lite fläckar sådär. Och vi mörkar ner det rejält på ena sidan här också. Då kan vi rätta till formen på den här lyktan. När ni lämnar en lykta så lämnar den gärna för stor först. För den kommer krympa när man håller på att måla runt den. Så då, har man då gjort den lite för stor så gör det inte så mycket. Vi kommer ner här har vi då. Jag lämnar lite för den här. Diffust parti. Det är ju inte något viktigt här borta egentligen som för bildens berättelse. Så att vi kan helt enkelt bara låta det bli någon. Vi ska göra lite cyklar där sen. Så. Nu tror jag det här kan vi faktiskt ta på en liten mindre pensel här. Det här är ju klart det här så att säga. Det vi behöver göra kanske är att hjälpa till här med byggnaden. Och det här vill jag att det ska vara något sån här torrt. Ja, men det räcker nog så här. Vi tar lite neutral tint och lite ultramarin. Och min pensel. Här kan ni få köra en rigger om ni vill också. Det har jag inte tunt här. Då försöker vi göra lite fönster här nu. Och som jag sa i början, vi gör dem lite olika. Så i och med att vi gör dem olika så bygger hjärnan på så att den tror sen att alla fönster är. Den hittar detaljer lite överallt. Så. De där fönstren är rätt mörka ner till. Så vi tar faktiskt och mörkar ner dem. Här har vi en till här. En till. Det räcker också. Det är inte en ljusfläck där, den ska vi faktiskt spara där. Här har vi ett streck som går så här, den fortsätter över dit. Här är ett mörkt fönster där.
Vi har ett litet parti där under också. Vad har vi mer? Vi har nog inte en... Backa också ibland när ni målar på målar så att ni inte blir så fokuserade på en liten bit här. Det är faktiskt, varje gång man sätter dit penseln på pappret ska man ju faktiskt göra det i relation till hela bilden och inte till just den lilla ytan man sitter då. Den här fläcken är alldeles för ljus, den kan vi faktiskt mörka ner. De här balkongerna nu, som ni ser så kan jag faktiskt, jag har gjort dem där väldigt tydliga där och då kommer man förhoppningsvis gärna fylla på och tro att de här balkongerna är lika noggrant gjorda. Här också lite, där vet jag inte riktigt vad det är. Här har vi en till. En liten fönster där också. Och här har vi ett fönster till här uppe. Och ett fönster till där. Där kan vi ha en liten... Det blir lite tätt mellan balkongerna här. Här kan vi göra. Och här är vi då bakom trädet nästan. Så vi kanske inte ser så mycket där. Här har vi någonting. Här kan vi ana lite mer fönster här borta. Förhoppningsvis så kommer då hjärnan fylla på med att tro att de här fönstren här borta är lika noggrant gjorda som de första där. Här ska vi också ha ett litet fönster som anas bakom hörnet där. Ja, det har varit lite för mycket svart där tycker jag faktiskt. Undrar om jag ska ta och rädda det genom att mörka ner här ännu mer. Det har varit för mycket där. Trädet här ska vi ta också mörka ner ordentligt här ner till. Nu ser ni, när man på den här lyktan igen och nu krymper den varje gång jag är här. Så. Det vi ska göra nu är faktiskt lite skugga på marken. Och den har en liten blå ton. Jag tar lite ultramarin och alizarin här. Får en lite lila färg. Den behöver inte heller vara enfärgad, skuggorna. Vi tar och lägger hit dem. Ja, den här lyktan här har vi en skugga som går ungefär den här riktningen. Så här. Vi har cyklarna här som skuggar. Så där vi undviker och stolen ska vi faktiskt lämna där. Här kan vi ha ännu mer skuggor som kommer över så här. Så att det blir för tydligt alltihop där. Vi har även då en skugga från den här stolen. Så vi har skugga här från de här gubbarna. Skrapljudet ni hör det är alltså från min lillfinger som jag har som stöd när jag håller på. Hela parasollen kastar vi faktiskt en skugga här så det kan bli rätt kraftig skugga här borta. Och mörkt där borta också. Så det vi kan behöva nu är ju förtydliga den här kan vi fylla i lite grann tydligare. Väldigt tjock med färg nu när vi gör den där. Det gör den lite kraftigare ner där. Så där, lite någon fågel kanske vi ska ha här. Här har vi en liten fläck. Har vi fått ett litet stänk där borta. Så istället för att försöka få bort det kan vi göra en fågel av det. Så vi har lite stänk här också. Så behöver man inte fundera på var de ska vara. I och med det. Till där så. Det man kan göra nu är att man kan gå på med lite vitt. Förstärka vissa saker. Till exempel den här, då behöver jag ta den här penseln då. Man kan lägga lite highlight på personer som försvann när jag höll på där. Här kan vi faktiskt lägga lite, ser du det? Lägger lite tjockt med färg där. Så vi får lite. Den här personen, han försvann också. Jag behöver lite krispighet på vissa ställen. Jag kan också lägga lite små grejer på bordet här också. Den sticker upp. Det kan vara lite vaser här också. Så den här stolen kan vi också hjälpa till och göra en litet streck på den.
Så att den blir lite tydligare. Det kan man, där skulle man ju tycka då att det här skulle man ha gjort när man målar. Men det får väldigt mycket kraft att lämna de här vita bitarna hela tiden. Och då kan det faktiskt bättre att lägga på dem efteråt här. Här kan vi faktiskt fylla i den där lite också. Den här pinnen här borta. Väldigt, inte för kraftigt så att säga. Och här kan man ju faktiskt, här är ju lite cykelgrejer så vi kan ju faktiskt fylla i lite. Hjälpa så att det ser ut som lite cyklar där borta. Är det blött nu pappret så kommer det vita försvinna. Så det är inte så farligt. Den här behöver vi inte göra någonting på. Sådär. Då är vi klar. Och det ni kan se här nu är att jag har ju förändrat bilden lite grann. Jag har målat med väldigt kalla färger på den här ytan. Och försöker hålla det varma här. På så sätt så får jag en bild som känns lite behagligare att titta på. Istället för att försöka måla alla färger som man ser så. Man skulle kunna få lite perspektivlinjer ser jag här också. Jag tar en liten väldigt torr pensel här och gör lite såna här streck. Så man får lite hjälpa till att det är ett djup i bilden här också. Att det går en väg här bakom så. Väldigt lite så det där då. Sådär, då var vi färdiga med den. Och hoppas ni kunde få ta till er lite grann av sättet som jag brukar måla på bilder och sättet som jag varierar bilderna när jag ser dem. Det gäller att försöka hitta någonting i bilden och få till den så bra som möjligt. Och ett sätt att för mig är att försöka separera bildens varma och kalla ytor så man inte målar med alla färger överallt. Så lycka till med den här övningen.